försöker gå på den här isen. Du ser lite sprickor där. Får den dit. Så kommer det ge sig själv. Det kommer hända någonting eller så får de va. Det bara går inte här. Det bara går inte här. Gå åt höger lite där för att se. Det är kallt. Plattor i fötterna. Hoppa i igen då. Den andra gången är det väldigt kallt kan jag säga. Ta inte av, ja du kan. Nej, men gå här på den här kanten. Kan du hoppa när du vill så kommer isen brista. Det är ett där. Det är ett hål där, Emma. Det går rakt ut där. Men gå bara. Nej, det är inget hål där. Gå där. Ja, gå där. Men gillar vi viset? Nej, nej. Gå ut nu, gå nu. Gå. Akta större till fot på dig. Hoppa nu. Hon står över här. Det var kallare nu va? Ja. Ja. Andra gången är mycket kallare. Ja. Men, ja. Har du jobbat Emma? Nej det. Oh shit. Kom igen nu Ville. Jaha, vänta, I know you can do this. Gå runt nu, kom igen. Här om du vill ha påbrutet. Här. Ja, du drar den bara framåt. Det där ger sig. Kom igen, försök att komma över till andra sidan. Att han ska tillbaka också. Ja, kanske. Sådär, jag tror att du kommer gå här. Vänd om och gå mot dina kompisar. Hoppa till lite här då. Hoppa lite. Hoppa jämfota. Ville, Ville. Hoppa då. Hoppa. Hoppa ner igen. Nu är du i på riktigt. Sträck fram händerna framför, så är det. Oh! Oj, oj, oj! Hoppa! Hoppa! Ha ha ha.